Korta mig, Alio heter jag. Jobbar som rekryterare för Dynamics Partners här på Microsoft. Vart är det 7 år i olika roller. Min uppgift är lite grann att antingen att hitta nya partners för att ta en nya möjlighet eller utveckla våra befintliga partners för att ta sån nya möjlighet som finns där ute. Med mig har jag Micke. Jag är Mikael Luhrmann. Gammal Microsoftare. Var SMSOP-chef här för många år sedan. Jobbat länge i IT-branschen. Det senaste gråa hår. Startade upp Navision Damgard i Sverige för många år sedan. Idag jobbar Micke som VD för PDC Sweden. Som är en partner till oss som vi använder oss för att driva en förlängd arm kan man säga. För att driva utbildning och marknadsföring för våra Dynamics Partners. Då inte har alla resurser själva då, helt enkelt. Det vi ska prata om idag då. Vi ska prata lite grann om vad som sker på marknaden. Vilka möjligheter finns för oss där ute idag. Vi ska prata lite om förändrat köpbeteende. Hur kan vi dra nytta av det? Och sen prata lite grann om vad kunder vill köpa och hur vill de köpa idag egentligen. Då. Sen kommer vi prata lite grann om vad det innebär för oss och för er. Och sen kommer vi prata lite grann om accelererad försäljning som ett program som vi driver tillsammans med PDC. Och ska vi kolla bara hur många jobbar med försäljning och hur jobbar med marknadsföring eller liknande? Hur många jobbar med försäljning? Hoppsan. Ja, perfekt. Och då marknadsföring kanske också, eller? Några stycken. Ja, lite. Ja. Det är ju bra. Och har ni vet det, frågor och sådär så att det är bara... Det är bara avbryta. Avbryta. Så kör vi liksom. Så. Så att om man kollar på marknaden då. Alltså om man tittar på affärsmodeller, man kollar på marknad och säljer, man kollar på produkterbjudande. Egentligen, hur säljer vi idag där ute? Utifrån lösningsförsäljning. Det är mycket ett i ett. Man jobbar mycket med kundunika lösningar. Rent själv till kunderna. Man jobbar med en ganska traditionell marknadsföring. Som är, man jobbar med telemarketing. Man jobbar med direktskick. Man jobbar med olika typer av seminarier. Man kan också vara med på mässor och de delarna. Produkterbjudandet, ja, det man säljer till kunden, herregud, det är en lösning som innehåller allt som man kan tänka sig att kunden någonsin kommer att behöva i sin verksamhet. Så att det är så vi jobbar idag delvis, men också lite grann så som vi har jobbat. Då. Men Micke, vad är det som sker för någonting nu? Vilka möjligheter finns där ute för oss? Ja, alltså jag skulle vilja påstå att det sker en förändring, vare sig vi vill det eller inte just nu. Och den är kanske rent av, jag brukar säga ibland att det är den största förändringen sedan PCs inträde på marknaden. Mycket av det vi lutade på så att säga, det kommer från USA där man ligger ungefär 2 år före i marknadsförändring. Tiden är lite grann över för oss gamla säljare som har samma hårfärg som jag då. När man var ute med en påse bullar och skapade relationer och så vidare och kunderna visste inte så mycket om oss. I dagens läge så vet kunderna en hel del om oss. Vi kommer att komma in på det. Man söker informationen själva. Man säger sig numera vilja ha en standardlösning. Man vill ju ha den där bilen, det vet vi allihopa. Men man säger att man vill ha den här därför att man har lite ont sedan tidigare projekt man har varit inne i. Man vill ha lågt insteg liksom på det man köper och man vill att det ska gå fort. Och man håller framförallt inte på i försäljningsprocessen lika länge. När jag säger man så är det då en viss del av marknaden som nu håller på att vrida över från det gamla traditionella sättet att köpa. För det är det vi pratar om egentligen. Vilka är det som förändrar sig här? Ja, än så länge är det faktiskt köparna som har förändrat sig mest. Inte vi som är här inne. Och det som händer där ute är att det fattas ju massa beslut innan vi hinner engagera oss. Eller innan ni hinner engagera er hos kunden då. Tittar man lite på olika så här, så att ibland ser man att kunden är någonstans mellan 60-70% i sitt beslut när man vänder sig till en tilltänkt leverantör. Det som är intressant med det här att den här siffran 70%, ja, den är från 2012. 2014 nu liksom, så att det händer saker där ute och det har hänt, pågår hela tiden då i det då, så att. Och sen man tänker 60% av alla inköp sker med en sökning på nätet. Det börjar man gå ut på nätet och söker efter någonting. Jag har också hört att kunder, de går i kurs. Inköpskurserna idag är att hur kan jag ta till mig information på nätet om en lösning utan att den tilltänkte leverantören vet om att jag är på deras sida och söker efter informationen. Micke, du har väl ett exempel på det?
Ja, en polare faktiskt som jag har varit runt och kört lite sådär, så visade jag honom mina PowerPoint-bilder och så sa han att han hade varit på samma kurs, fast tvärtom. Han jobbar på ett stort byggföretag i Sverige då. Han hade fått gå en nästan heldagskurs. De hade 6 timmar för att bara lära sig hur man håller sig under radarn och inte lämnar någon information, men ändå tillskansar sig så mycket information som det går att få tag i. Alltså det handlar ju om att släppa sin mailadress så sent som möjligt, för sen kommer ju säljarna, de där som inte litar på och liksom jagar i fatt och ska förse oss med massa information som vi egentligen inte behöver. Varför säger jag då det där? Jo, återigen för att trycka på då att alltså man försöker finna så mycket information som möjligt där ute på nätet nu innan man ger sig till känna. Ja, utmaningen för oss blir liksom att kunderna vet ju mer än någonsin om produkterna, om andra kunder som kör, vilka andra lösningar det finns av de delarna. Man kan säga att de är lite superkunder. De har stenkoll på vad som händer där ute. Och det är ganska enkelt för dem att hissa dessa lösningar. Tummen upp på Facebook för någonting som är bra. Ett par stjärnor i en utvärdering, det är bra. Ett inlägg på LinkedIn i en lämplig grupp. Det kan göra stor skillnad för oss och våra lösningar. Vad som gäller just att få tag i dem där. Det som vi ser nu är att det är ungefär 3% som svarar på om man skickar ett kallt mejl. Kanske 4-5% som svarar om man försöker ringa och nå dem. I USA kör de kurser i att hur lämna ett bra voicemail. Hur lämna ett bra voicemail så att kunden ringer upp mig. De är alltså lägre än 0,5% i svarsfrekvens i USA på telefonförsäljningen. Så att, men däremot är det ganska intressant det här med att om man använder sig av till exempel LinkedIn, skicka ett LinkedIn-mail, då är det 67% som svarar på det mejlet. Micke, vad säger man om det? Alltså det som är intressant är, det är väl att man alltså som människor så vill vi tillhöra någon tillhörighet, någon stam, och vi orkar normalt sett med att liksom hantera 50 relationer, sägs det. Och någonstans LinkedIn blir någon slags shit för större grupper, därför att man på något sätt tycker man, eller man då, men de flesta som är ute och söker, tycker också att kommentarer som kompisars kompisar lämnar är relevanta. Alltså blir det här mycket större grupp, en mycket större stam av indianer som på något sätt tycker sig vara i samma grupp och tar samma beslut och så vidare. Så man ska inte underskatta det där. Jag har lagt rätt mycket energi, trots min gråa hårfärg, så har jag bestämt mig att vara kvar ett tag på den här marknaden. Så jag har forskat rätt mycket liksom på webben och så vidare. Det finns ofantligt mycket grupper som man inte hade en aning om. Och man kan hitta ofantligt mycket information där om man ger sig lite tid. Så det är lite grann det här som gör att vi måste anpassa vår försäljning egentligen utifrån ett kundköpbeteende. Det är allt ifrån att möta dem utifrån deras förväntan. Vi behöver engagera oss med dem i rätt kanaler. Vi behöver veta vart någonstans, vilka medier finns våra kunder i. Vi behöver kunna det området. För det är någonstans är det så att vi behöver jobba med vad vi kallar för nurture marketing egentligen då. Att repetitiv marknadsföring. Att komma in tidigt och bearbeta kunden fortlöpande. Tillgodose med lämplig information och de delarna. Så att vi finns där på plats. Sen är det dags att för kunden fatta ett beslut då. Och det gör ju någonstans att vi behöver bygga upp ett relevant varumärke för oss inom de delarna. Så att, och vi ser här är viktigt med ett fokusområde att börja med att jobba därifrån i det, så man kan investera kontinuerligt i det området. Så att. Men det man också ska tänka, det är ju att sälja också nya möjligheter till att engagera oss med våra kunder. LinkedIn, jag sa att det var en som fyllde år idag. Det blir perfekt att säga grattis. Hur går det? Någonting nytt på gång? Att använda oss av de delarna i det, för det blir en naturlig del. Ja, men fan, jag har det här på gång. Så att ta till oss de delarna liksom, istället för att lyfta luren och fråga läget. Då kan man köra den vägen. Då. För att det som är fakta egentligen då. Det här blocket tog jag från en blogg. Utifrån en Gartner-rapport då. När man pratar om business to business-säljare. Och lite grann det som vi gör till vardags. Det att idag säger de så här att ja, idag finns det 18 miljoner säljare. Business to business säljare i USA. 2020 räknar man att det finns 4. Där man ser just att det här med att kunder blir mer självförsörjande i att ta till sig. Att man kanske inte behöver ha, säljrollen kommer förändras på något sätt.
Och det är grann här man börjar tänka till, okay, men hur är vi smarta i vårt sälj gentemot kunderna? Hur låter vi dem göra jobbet för våran del? En annan sak som vi inte ska gå in på idag, men som jag tycker är rätt spännande som man ska tänka på. Man börjar prata om buyer persona. Det är så här kul område. Man börjar göra profiler på personer som hur är Lisa på ekonomi eller hur är Kalle på sälj, som är säljchef? Vad är vardagen för honom och de delarna? Hur packar vi informationen att den blir relevant för de personerna? Så att om vi tänker oss liksom marknadsföring som säljkraft, hur kan vi jobba smart med marknadsföring? För att flinka in här, ja. Fundera på allihopa, så tror jag det är så här att fram till och med nu ungefär så har vi pratat om försäljning och marknadsföring när man läser om saker och ting. Tänk på från och med idag framåt hur ofta ni kommer att se nu marknad och försäljning. Man har vänt på de här två termerna. I USA har det slagit runt redan. Om det nu sen har någon betydelse, det kan vi alltid diskutera, men det säger lite om var fokus ligger. Ja, för någonstans handlar det om liksom att hur kan vi sälja smart till kunderna? Så att en sak som man kan jobba med är någonting som vi jobbar med landningssida. För det handlar någonstans om, man tänker sig att 60% av inköpen börjar med att kunden har ont någonstans. Där de tar och plockar fram sin dator och de söker efter någonting. De söker efter sin bransch eller sin pain eller någonting relativt till det. De kanske inte vet om att ni finns. Så det handlar om att vara den som kunden letar efter. Se till att de landar på en relevant sida hos er. Och varför vi jobbar med landningssidor? Ja, det är lite grann för att om man har i större organisationer så har man ofta en stor webbsajt där man har allting. Och hamnar man på den sidan så kan man känna sig lite vilsen. Det kan man göra som Microsoft-partner ibland när man kommer på Microsoft. Vår hemsida också. Så att med en landningssida som man kan ha ganska fri rörlighet och göra relevanta i det. Och sen också att man ganska snabbt visar det, att man förstår kundens utmaningar. Jag förstår din vardag. Det här är utmaningen. Och vi kan adressera dem på det här sättet. För en annan del i det här är, om man tänker sig utifrån ta affärssystem som vi har jobbat med nu. Alltså, det är inte så ofta man går ut och köper ett affärssystem. Man gör det ibland, eller ett HR-system för den del, eller någonting annat. Och den som går ut och gör inköpet är ju inte alltid kanske den som har gjort det förut. Man kanske gör det två gånger. Jag brukar tänka på den här tre reklamen när han ska köpa in den här tre växeln. Ja, men han kan ju lite IT, vi lägger det på honom. Så att oftast är det liksom en person som kanske fått från sin chef, ta reda på tre stycken leverantörer. Jag vill inte prata med dem, jag vill säga att du kan ta fram information om dem. Och så ska den här personen ut och söka information om det. Var liksom guiden. Håll dem i handen under resans gång. För att det handlar om att bygga relation. Tidigare så börjar relationen kanske med ett telefonsamtal eller med ett möte. Idag börjar jag på hemsidan. Eller i LinkedIn och de delarna. Ett smart sätt, om man tänker sig tips, när man tänker sig bygga relation utifrån nätet, det är att de flesta av er har LinkedIn-profiler, kanske en företagsprofil, men personliga profiler. Ett smart sätt är att säkerställa att alla inom företaget har en väldigt professionell profil i LinkedIn. För att om man är ett mindre företag, då går ju företag in och söker så kommer vilka som jobbar där och de delarna. Känns det proffsigt och bra på LinkedIn, bra CVs där, så kommer man känna sig ganska trygg att gå efter att det fanns med ett mindre företag. Så storlek spelar en jättestor roll i det här. Jag såg också en rapport i morse där man just refererar till att mindre företag kan också vara väldigt lyckosamma på utifrån att sälja i molnet, om man tänker sig så då. Om att ha väl hand om sina kunder. Och sen är det självklart relevanta värdeerbjudanden. Varför ska de välja er? Vad kan ni tillföra dem? Liksom. Inte att om ni kan ta ert värdeerbjudande, ersätta det med er konkurrent och det låter lika bra, då kanske ni ska fundera på att skriva om den. Det måste vara någonting som är unikt för er. Och sen långsiktig marknadsbearbetning. Låt det här motorn bygga. Man kollar på lite exempel på det här som man ser där ute. Det är att man försöker ha information som är relevant för branschen. Man jobbar gärna på att skapa trygghet med olika typer av rapporter. Vi ser ju att sådana som konkurrenter som konkurrerar med varandra refererar till samma rapport och lyfter fram det som är till deras fördel i dem. Vi ser mycket rörligt
mycket videosnuttar, de delarna i det. Det är lite olika utifrån att några vill ta betalt och att man ska lämna e-postadress, andra har allting öppet. Det är lite olika hur man väljer att göra det. Ni kanske har sett det på fejan också, att mycket av det som kommer på fejan nu, det är inte bilder utan det är filmer. Samma sak här, mycket filmer. Priset kan man alltid diskutera. Så här. Ska man ha priset synligt eller inte då? Ja, varför inte? Kunderna kan ändå stå reda på priset. De frågar en annan kund, vad kostar det när du köpte det? Hur funkar det? Det som kan vara fördel ibland att ha priset, det är också ett sätt att kvala kunden. Är det rätt kund för er? Kan de betala för er lösning till exempel? En annan del är att just det här att guida och skapa relationer och hjälpa, det är att jobba med det här. 5 sätt att göra er lönsamma, 10 saker att tänka på, 7 orsaker till varför ett projekt misslyckas och de delarna då. Så att, för ni har grejen, så ni har gjort det här länge, ni har en erfarenhet. Ni kan ju liksom plutta ner det lite, white papers till exempel då, på dem dit. Det här är lite exempel som är gjort. Jag har ett svenskt exempel där uppe med Smart Services. Men Micke, vad gör vi mer utifrån ett PLC-perspektiv då i Sverige? Ja, vi kan väl ta det som ett exempel på det vi håller på med. Ari har hållit på med, vad är det nu, 2 år vi har hållit på med det här. Yes. Någonting sånt där. Ari nämnde tidigare landningssidor. Branschlösningar är ett initiativ som startades av PDC på uppdrag av Microsoft då, att egentligen göra en landningssida utanför Microsofts webb. Därför att det var väldigt svårt att hitta fram genom Microsofts webb. Alltså man gick bort sig under resans gång för det var så många klick och så vidare. Då skapade vi en landningssida där vi då samtidigt med att vi gjorde det så gick vi ut till alla affärssystemspartnerna och började få dem att inse att de hade en vertikal kunskap. Därför här slogs man kanske 7 partner på samma prospekt. Och det var inte bra för Microsoft och var inte bra för partnern. Vad man då gjorde var att man premierade de som tydligt gick med ett vertikalt fokus. Och i dagens läge så finns det ungefär 60-65 lösningar på den här sajten som PDC då driver en massa trafik till genom att köpa AdWords och det är Google Search och det är Gud och hans mormor och det är LinkedIn och vi likar och vi håller på va? Och lär oss hur vi ska driva trafik till den här. Från den här sen då, om man ska ta den här vidare, så kan man till exempel gå in då på Fashion som kund och så klickar man på den och så kan man då läsa mera. Har man tur så kommer man in och kan hitta rörliga referenscase och lite såna här saker då. Man kanske kan ladda ner en kundtestimonial och så vidare. Klicka vidare på en sån och hamnar, och här kommer hela magiken nu, då hamnar man på en landningssida. I det här fallet hos en relativt litet företag, men som har ett antal olika fokusområden, men när man har klickat där så hamnar man är fortfarande kvar på det här med textil, fokus, allt man läser här är relevant. Man behöver inte veta om att företaget har x antal anställda, finns på 17 orter och allt vad det nu kan vara, för man är inte intresserad av det här läget. Det här i dagens läge när vi har hållit på ett tag, det har hållit på 1,5 år med det här ungefär, det driver ungefär någonstans 15-20 kvalificerade suspect, prospect eller vad vi nu kan kalla dem till respektive landningssida då. Och i dagens läge kan man börja räkna på det. Vad kostar det att få 15-20 prospect i en telemarketingkampanj? Det är inte billigt. Så det här jobbar vi jättemycket med. Det här har spridit sig till Norge. Vi håller på att eventuellt ta det till ett antal andra länder nu också. Inget hokus pokus på något sätt, utan det är bara det att vad vi har gjort här är att vi har lagt lite energi och pengar på att driva trafik till en central landningssida. Alltså var och en kan ju göra det här, men då kanske man landar här direkt i en kampanj då som man gör respektive företag då. Och det som är, man tänker sig utifrån ert perspektiv, ni kommer från mindre, mellanstora och stora företag då. När man just jobbar kampanjer i de här delarna, just att om man jobbar med en landningssida, då att man kan göra en ganska lösningsspecifik utan kanske störa en andra delen i det. Om man tänker man ska bygga upp någonting nytt av de bitarna. Och så att vi är inte ute och säger så här att bygga om alla era webbar eller sådana saker för att anpassa utifrån kunden. Hitta smarta medel, se till att kunden hittar det då. Och då har vi sett att landningssida kan vara ett effektivt sätt i det. Sen är det här att, vad är kunden vill köpa för någonting? Ja, då är det standard såklart. Out of the box, det ska bara funka. Det är enkelt såklart. Plug and play, ska lira ihop med det andra jag har. Har hört den förut. Färdigpaketerat, allt ska med. Allt ska ingå. Det ska inte vara någonting som tillkommer sen, utan allt ska vara med där på de delarna.
Och sen ska det självklart vara beprövat. Så det är andra som kör det. Man vill inte vara först ut och göra det där. Så standard, enkelt, färdigpaketerat och beprövat. Ja, så kunderna kan ju tycka lite grann, hur svårt kan det här vara? Så att, men sen när det kommer till att, hur vill de betala för det här, Micke? Ja, det är väl då paradoxen kommer då. Den trenden som är nu det vi refererar till nu är då sprunget ur vad som händer runt affärssystemslösningar i huvudsak då. Så det är ju alltså lösningsförsäljning. Men vi kan säga att fram tills för ett tag sedan så var det mest snack och vi refererade om vad som hände i USA och så vidare. Men nu har vi nog stött på en 4-5 fall där partners, affärssystemspartner har förlorat affärer därför att man inte har varit beredd på prenumerationsmodellen. Och det är det som kommer nu väldigt snabbt. Alltså, man är ute och söker där på nätet och nu har ett antal aktörer börjat tala om vad det här kostar per användare och månad. Och det här är ju liksom inget nytt på marknaden, men det är nytt i lösningsförsäljning, hävdar jag. Och den som inte är vaken och kan börja presentera det här på det här sättet snart börjar få problem. Vi har sett att partnern har berättat för oss att de har varit helt bombsäkra på att de har en ny kund. Och sen i elfte timmen så har de fått frågan, ja men vi avser att köpa från er, men vad blir det per användare och månad? Och så har man inte varit beredd att presentera det och så har de gått till konkurrenten och köpt. Så vad är det då man vill köpa? Och det här kommer lite intressant. Vad är det då man vill köpa per användare och månad? Ja, man vill köpa licenser som vanligt. Och här vet ni att eran licensintäkt har inte gått upp. Alltså jag var på Microsoft för 10 år sedan och den har inte gått upp sedan dess, kan jag säga. Och den kommer inte gå upp i framtiden heller. Däremot kan man tänka sig att betala för tjänster, gärna paketerat. Jag hävdar att eran största chans att tjäna pengar är eget IP. Eget IP bestående av tjänster, kod, appar, vad det nu kan vara, paketerat. För allt det andra kommer av kunderna mer och mer se som det som sägs är commodity, alltså det är smör och bröd. Det är kunders kontra, leverantörers kontra eller vad det nu kan vara som alla har. Trenden är att folk packar in support, uppgraderingar. Här kommer ju nästa grej då, oavsett vad man håller på med för system eller plattform eller vad man nu levererar eller beslutsstöd eller någonting, så kommer ju nya versioner oftare och oftare. Det vill säga det går inte att skruva sönder kundernas installationer lika mycket längre, för då hinner man inte med. Så det här är en trend. Betyder det här att alla handlar så här? Nej, absolut inte. Alltså det är långt kvar dit, men ni måste vara medvetna om att det börjar ske nu och det går fort. Det går fruktansvärt fort i USA till exempel. Jag brukar beskriva det som att om man tar våra affärssystemspartner till exempel, de har stått väldigt stadigt så här och sålt nu i 20 år en del av dem. De måste nu börja peta ut ett ben åt det här hållet och stödja lite grann försiktigt på det, för det här åt marknaden går. Slår man ut benet för fort så här, åt det hållet, då dör man. För det här är en likviditetsmodell som förändras direkt. Här får ni inte betalt upfront för licenser och en hel del annat. Utan här ska ni helt plötsligt börja ta betalt den månaden med den månadspris som ni sedan har framåt. Det vill säga att de som har gett sig in i det här med lite för snabb fastighet har problem idag. De har likviditetsproblem. Alltså man säljer lika mycket egentligen, man har lika många kunder, men man får inte in pengarna här och nu. Så där måste man ju fundera på då. Jag brukar dra parallell det här molnet. Jag menar, de första parterna som är på med molnet, väldigt många av dem då, när man hade hört Microsoft och andra säga att det kommer ett moln. Man var väldigt tidigt ute, men man visste inte ens, man visste att det kommer ett tåg, men man visste inte ens vilken station det här tåget kom ifrån. Och var man lite senare så visste man vilken station man skulle springa till, och hade man tur så visste man vilken perrong det här tåget skulle gå ifrån. De som har lyckats väldigt bra, de var där på den perrongen med rätt timing när rätt tåg kom. Så det är lite grann en balansgång. Men om man inte börjar fundera på det här så tror jag man är illa ute. Därför att trenden är relativt tydlig framöver. Så börja fundera på paketering framförallt, skulle jag vilja säga. Det är inte så mycket om moln och så vidare, för det är inte molnet som är den stora, det är bara ett sätt att installera. Det är den betalningsmodell som molnet driver som blir det som blir huvudverk för er, eller möjlighet, beroende på hur ni tar igenom det. För att just om man kollar på det här med det programmet som vi kallar för accelererad försäljning egentligen då. Det som vi jobbar med där, det är ju dels utifrån att okej, men hur ser det ut med de kunder som vi jobbar med? Hur jobbar de? Hur mogna är de? Tar de reda på mycket information själva av de delarna? Vi jobbar med
hur ska vi jobba med kvalificering? Hur möter vi upp rätt kund på rätt sätt? Är de mogna för att gå vidare utifrån mer traditionell försäljning, eller är de långt gångna av de delarna? För man vet ju själv hur det är när man ska handla någonting. Om du ska köpa en TV till exempel. Du åker och ska handla TV:n. Du har läst på nätet innan. Du vet att du ska ha den TV:n. De har ett bra pris på den TV:n. Och du vet om att ja, men jag har kablar hemma och jag klarar mig med det nu. Jag kanske behöver uppgradera dem sen. Du åker till affären och du säger till dig, jag ska ha den där TV:n. Men varför det? Jag har en bättre TV här bort, men jag vill ju ha den så här TV:n. Då blir man inte så jättesugen på att köpa den TV:n. Om man till slut köper TV:n och man är på väg ut därifrån och säger, men ska du inte ha lite kablar också? Men jag behöver inga kablar. Jo, men klart du ska ha kablar. Det finns ganska stor risk att man struntar i det inköpet och går vidare. Och lite grann är det samma sak här. Att förstå vart är kunden någonstans. Ta reda på den, tona in sig och lyssna in. Okej, vart är kunden någonstans? Innan man liksom drar igång säljet. Då. Sen pratar vi också om att vad är ert erbjudande? Vad är det här packade, standardiserade, enkla plug and play erbjudandet som ni har mot kunden? På vilket sätt ska det vara packat? Och sen framför allt, varför ska man välja er? Varför ska man välja er lösning? Vad är det som gör att den skiljer sig ut i mängden? Att ni blir i alla fall en av de tre till att börja med, som man utvärderar. Det blir hjärnkirurgi. Mm. Nej, innan jag går in på det där. Det här är en säljcykel. Alla känner igen den. Vissa har gått solution selling-kurs eller någonting annat. Den börjar på 20 och slutar på 100%. Här någonstans, historiskt sett, så träffade vi kunden. Undertecknad åkte ut med en påse bullar, skapade relationer där kaffe gick på fabriker. Sen sålde man 18 månader senare till den här kunden. Alltså det var så det såg ut ungefär. Lite tillspetsat. Jag hävdar att väldigt ofta idag så får vi tag på kunden här i säljcykeln. Det vill säga de är 60-70% klara här borta. De har valt ett par tre leverantörer som de kommer att kika vidare på. Vare sig vi vill det eller inte. För vi känner inte till dem här. Om vi inte har hållit på med det som Ari sa, nurture marketing, och skickat dem små saker hela tiden och grattat dem på födelsedagen och allt vad det nu kan vara. Här söker de, och som min kompis då, som har varit på kurs, här ligger de under radarn. De vill inte visa vem de är här, för de vill införskaffa sig så mycket kunskap de någonsin kan. Och man kan det i dagens läge. Man söker på kombinationer, ofta hamnar på YouTube, tittar på filmer och får en massa information. Sen spelar det ingen roll vad vi säger när vi kommer ut som säljare. Lite tillspetsat då. Om man då kopplar till den där bilden, så är det så att under den här resan, som vi inte har någon aning om faktiskt hur länge den pågår. Vi har ingen aning. Den kan hålla på i 2 år och den kan gå på 2 veckor. Ingen aning. Då händer det en massa saker. Kunden ser vad den vill se. Första bilden där. Jag menar, man kan se en fågel och man kan se någonting annat. Va? Kunden bildar sin uppfattning vare sig vi vill det eller inte. Och sen tar kunden ett beslut. Nu blir det lite så här, jag är inte utbildad, men nu har jag hört det så många gånger så jag tar chansen. Man tar ett beslut i den så kallade limbiska hjärnan, det vill säga den undermedvetna. Man gillar ett företag, man tycker att det här verkar bra. Fram i pannloben så går liksom hjärnan för högtryck, och vi försöker logiskt sett förklara för oss själva varför vi känner så här, för det är känslor det handlar om. Men vi får inte riktigt till det. Utan vi har liksom fattat tycke för en hemsida eller någonting som verkar bra, vi har lagt i den limbiska hjärnan. Vi har i princip tagit första beslutet. De här ska med, det ser bra ut. Därifrån och framåt så funkar hjärnan så att den försöker bara nu motivera för oss själva varför vi har tagit det beslutet. Alltså man tänker lite på det, så får lite konsekvenser om man då kommer med fel budskap där. Så vad väldigt mycket forskare hävdar, vi kan hålla på att dividera med procenten här, men alltså det är ungefär den här nivån, att 95% av de besluten vi tar fattas baserat på grund av känslor, inte på logik. Alltså vi pratar om gut feeling och vi pratar om massa saker. Det är känslor. Och då måste man på något sätt få fatt på det. Och det som funkar bäst och där man då kan göra mest nytta, det är det att det finns egentligen 3 saker som får människor att fatta beslut. Och det är nyfikenhet, det är rädsla eller det är snålhet. Och det som funkar bäst är rädsla. Det är därför som många säger i sina budskap, har du råd att inte? Det är för att appellera till rädslan. Och varför då? Jo, därför att vi människor vill ta bort så mycket risk. Hela tiden jobbar vi med att ta bort så mycket risk. Det kommer från när vi
knappt gick på två ben och gick vi lite för långt in i skogen blev vi uppätna. Om vi inte var... Och då är det den här delen vi fattar beslut med. Den spökar för oss fortfarande, reptilhjärnan. Vi vill inte ha någon risk. Så vad det handlar om då när vi säger det, risk, det handlar ju om att visa att man förstår. Det handlar om att man pratar kundens språk. Och då måste man även underteckna dem med den här hårfärgen. Måste tänka om och börja liksom utifrån kunden. Och säga vad är det vi ska kommunicera till kunden. Och inte fundera på vad ens produkt heter och så vidare. Man kan ta med sig Microsoft någonstans för ett väldigt starkt brand. Men i övrigt ska man inte prata så mycket produkter. Man ska prata, och inte så mycket teknik. Man måste prata kundnytta. Hävdar jag. Ja, det vi gör med våra partners är att vi försöker få dem att låta bli säga att de säljer affärssystem. För hör kunderna affärssystem. Sitter här till gärna. Aj, aj. Många har ganska dåliga erfarenheter av att byta affärssystem. Affärssystem det är komplext, att det tar lång tid och bla bla bla, allt det här. Så att mycket mer ut att sälja in företagssystem och relevanta system eller relevanta lösningar för kunder helt enkelt. Då. Så att det är en utmaning som vi har med våra partners att tänka om lite grann vad är det man säljer till kunden och vad är det kunden köper för någonting då i det. Några andra saker som vi jobbar med i det här programmet, det är just det här med, vi kollar på cost of sales. Om man tänker sig att en traditionell säljcykel kanske tagit 12 månader när man sålt in en kund. Och nu säger sig, nu ska jag göra flera kunder. Och då kanske inte det ska ta 12 månader utan det ska gå lite snabbare. Och det betyder att vi kan inte göra samma saker heller som vi gjort tidigare. För vi måste på något sätt liksom hålla ner kostnaden i vår försäljning. Då. Så det är någonting som vi jobbar med utifrån att när får vi kunderna fatta ett beslut. Då. Och sen har vi en lite förnyad säljprocess då, helt enkelt då, i det. Då. Och om man tänker sig hur man spenderar tid i säljet. Utifrån det här tänket, Micke, hur gör man då mot tidigare då? Ja, hur man gör, alltså bara innan vi säger det, så bara så att alla har klart för sig. Vi står inte här och säger att marknaden har liksom tippat över så här, utan vi säger att det är ett nytt fenomen som är på väg. Det är fortfarande, det här beteendet är i mindre utsträckning faktiskt än det gamla beteendet fortfarande, men det går rätt fort. Och tittar man då på oss, eftersom vi var säljare inklusive undertecknade som har varit ute med väska och bullar och haft sig en gång i tiden, så la vi ju generellt sett, så vi gick solution selling kurs, då la vi väldigt lite energi i början. Då blev vi lärda till och med att vi skulle fråga, finns det budget, vem tar beslut? Vi skulle vara ifrågasättande egentligen, va? Vi ska väl inte sätta igång med här och jobba om jag inte liksom har någon försäljning på gång. Sen fick vi tag i lite sådana här, om vi var duktiga säljare så kunde vi övertyga någon säljsupport. Människa åka med ut hos oss och någonstans så fick vi visa någonting här och då hade vi som mest energi i det vi gjorde. Här låg liksom företagets, vi tömde företaget i princip där, va? Och sen så var vi klara och så drog vi en lättnadens suck och så någonstans här borta så ska kunden bestämma sig. Och där var vi inte speciellt duktiga. Generellt sett, alltså vi den här generationen, de är säkert med en massa undantag här i lokalen, men om vi tar och generaliserar så var det så här vi jobbade. Vi var väldigt duktiga här i mitten någonstans. Och sen hade vi svårt att förklara för våra överordnade varför de inte bestämde sig där borta. I dagens läge så måste vi nog säljare se ut så här. Det vill säga vi måste lägga vansinnigt mycket energi i början. För vi vet inte om de är där eller om de är där. Det måste vi ta reda på. Då måste vi ställa ett antal relevanta frågor. För vi måste kvala den här kunden och säga, aha, det här är någon som ska handla snabbt här och nu. Eller det här är någon som beter sig precis som vi är vana vid. Och så ska de gå två olika vägar i försäljningsorganisationen då, förhoppningsvis. Och sen måste vi förmodligen vara otroligt duktiga här borta på att stänga affären. För den här lilla kompisen spelar oss ett spratt. Den kommer ihåg summan av alla leverantörerna. Så om kunden här har valt ut tre system eller tre lösningar eller vad det nu är. Tittat på alla tre, då minns den alla de här tre. Och vet inte vem som visade vad tyvärr i någon större omfattning. Och här gäller det då här borta att påminna kunden om vad de hade ont någonstans. Varför gick det här snett? Varför var det som gick snett så att ni gick ut och tittade på en ny lösning? Om inte vi gör det så gör någon annan det. Och så kommer de ihåg det som vi har sagt ungefär som om det var någon annan som sa det. Så vad jag försöker säga egentligen är att tyvärr då har undertecknade i alla fall fått erfara det. Att det är inte säkert att det är någon tillgång att man var med och sålt på 80-, 90- och 2000-talet. I det som sker just nu. Vad vi ser de säljarna som är duktigast på den nya modellen så kommer de direkt från plugget. De
De är uppvuxna med internet som nappflaska och Facebook som bästa kompis. De tänker på ett annat sätt. Och ska man då som säljare överleva, då tror jag man måste vara lite smart. Och så att säga, ha någon i bolaget som tänker på det här nya sättet, åtminstone på marketing. Så kanske man kan överleva som säljare tills pensionen kommer. Förstår ni hur jag tänker? Mm. Det är ganska intressant just den där sista procenten där, just att det är ju, jag tror inte att det är någon här inne, men jag vet ju att det är många som mejlar offerten till kunden. Och sen höll kunden av sig om de tycker att det är bra då. Det vi jobbar med... Får jag flinka in en sak där? Ja. Jag kan inte låta bli. Jag har en amerikansk kollega, eller han är kanadensare egentligen, som jag jobbar med en hel del. Han berättade om ett företag som han hade hjälpt med att jobba. De gjorde den enda enkla stora förändringen de gjorde på ett företag, det var det att de skickade en bekräftelsemail efter det första samtalet någon på firman hade haft med den här som var ute och sökte någon information. Där man i små enkla punkter punktade ner som man hade uppfattat det hela, och så satte man sig på något sätt i förarsätet hos den här kunden från och med där och då. Det vill säga man sa tack, det var intressant och så vidare, det var det gamla, och så la man på. Men här så mejlar man instinktivt tillbaka och visade att man hade förstått. De införde det här och deras försäljning och avslutsfrekvens ökade med 50%. Så. Och då är vi där igen. Det var någon som tyckte det här verkade väldigt trevligt. De var trevliga, de förstod vad jag pratade om. Och de, inte nog med att de förstod det, de bekräftade det genom att skicka mig en mail och de föreslog hur vi skulle gå vidare. Alltså väldigt enkelt. Det får inte vara så mycket, för vi är ju twittrare nu, så vi kan ju bara ta in en 8-10 ord i stöten. Va? Sen får vi problem. Mm. Sorry. Det är spännande. Det är spännande. Jag tänkte också på den offertpresentationsexemplet som vi kör på 45 minuter där man påminner kunden om apan på axeln egentligen. Varför sitter man där? Just för att skilja ut sig mot de andra. Att man inte hamnar just i det här där många gör, att kunden köper in en lösning och sen helt plötsligt sitter ni där och frågar kunden efter en funktion. Ni hade ju den. Va? Men jag såg, ni demade ju den. Då är man just inne i det här att det är så lätt att blanda ihop. För alla ser ganska likadana ut egentligen för kunderna. Och sen så jobbar vi ju med själva affärsmodellen eller modellen för företaget utifrån cashflow, liksom. Hur hanterar vi den biten då i det? Där har ju många av de som har en befintlig affär kan dra nytta av det, för att då kan man ju liksom ha det bent och stödja på sig när man bygger upp det nya. För egentligen är det här ett exempel på om man kommer in och startar någonting från grunden och börjar. Det tar ganska lång tid när man får liksom ett positivt kassaflöde då. Vi brukar säga att 36 månader, exemplet är 24 månader, men 2-3 år i alla fall tar det liksom för att bygga upp en sån bas i det. Kolla maktligare försäljning i program och mål då, som vi har då. Ja, vi driver det tillsammans med PDC. Det handlar ju om att det går igenom hela företaget. Det handlar om att man går från ledningsnivå. Det här måste vara strategi, det här måste vara viktigt för hela företaget. Vi kollar utifrån ekonomi, och hur slår det här på ert resultat, kort och långsiktigt. Marknadsföring, hur jobbar vi med marknadsföring idag? Är den bra? Kan vi göra någonting bättre? Hur är vi smarta och effektiva i det gentemot den målgruppen som går efter? Och sen jobbar vi med försäljning såklart. Vi har en säljprocess som jobbar med, hur jobbar vi smart i säljet? Jobbar med tjänster, implementation, paketeringar, uppsälj och de delarna. Och så jobbar med lösningar. Lösningar någonstans där man bör tänka efter att antingen så har man ju, tjänst kan ju vara en lösning som man säljer in. Eller liksom en programvara. För om ni säljer in en Microsoft-lösning från oss, en månadslösning. Vi betalar en fee när ni säljer in den. Så får ni lite för att täcka er kostnad för försäljning då. Men sen nästa år, år två, år tre, år fyra, år fem. Det är inte på våra procent som ni får er förtjänst på. Utan det handlar liksom om att packa in smarta egna lösningar för att ta abonnemang på. Ta prenumeration på från kunderna. Så ni får egna pengar på helt enkelt. Egentligen kan du göra det enklare än så. Du kan säga så här att jag tror historiskt sett så har vi varit väldigt dåliga som bransch på att ta betalt för vad kunden upplever som nytta. Eftersom vi kommer från en, jag brukar säga det ibland, please forgive me då, men jag brukar säga gamla VM-datasjukan. Vi har bara mätt liksom hur hårt belagda är våra konsulter, och är de väldigt belagda så har vi regelmått relativt bra.
Sen har det gått lite framåt, har vi liksom sagt okej, hur hög intjäningsgrad har våra konsulter? Då har vi kollat om de har varit utanför dörren överhuvudtaget eller om de bara har registrerat tid. Och sen har det här gått framåt, men vårt beteende har varit väldigt mycket detsamma. Vi har haft samma beteende vad det gäller att hjälpa kunderna framåt. Vi har tagit betalt per timma och det timpriset har inte ökat speciellt mycket sedan 80-talet. Mycket andra kostnader har ökat och det börjar bli svårare och svårare att tjäna pengar. Och vi har haft en tendens att gå ut till kunderna och säga ja, hej, hej, och så har vi vecklat upp verktygslådan och sagt vad kan vi hjälpa dig med, kära kund? Alltså det är ett passivt beteende där kunden, vi förutsätter att kunden kan. De kan inte vad de, alltså de kan sin verksamhet men de vet inte riktigt hur de ska få över det, sin vilja på oss. Om vi istället tänkte att det här har vi gjort till 4 kunder, varför ska vi inte paketera det här och ta bra betalt för det framöver? Jag menar, vi kanske har lagt 500 000 på första lösningen. Varför ska inte varje kund kunna betala 300 000 även om det går att implementera på 2 veckor? Alltså där har vi tänkt väldigt, jag tror hela branschen har tänkt lite tokigt där. Många andra branscher tänker annorlunda. Man tänker kundnytta. Vad är kunderna beredda att betala och fortfarande vara nöjda och sitta där och le? Mm. Och det, du har helt rätt i det, Micke. För det är ofta det man ser när man pratar med partners om det här, att i och med att man är van att ha betalt för timmar så är man lite så här, man håller igen när det kommer till hur mycket man kan ta betalt för lösningen. Ofta så prisar man, värdesätter den själv alldeles för lågt ofta i relation till vad den är värd för kunden i det. Så vi brukar säga där att börja aldrig med ett för lågt pris. Börja hellre högt och gå ner. För ni ankrar ett pris där. Liksom. Var inte rädda att ta betalt för era lösningar. Då kunderna vill ha dem. Så att. Om man tittar lite grann, om vi blickar bakåt, Micke, vi pratade lite grann, okej, vi har kört det här i 2 år nu då, 2,5 år. Alltså, vad har vi sett? Vi kan säga det, vi baserar erfarenheterna vi pratar om, baserar vi på ett program som har snurrat 4 år i USA då. Så vi har 2 år till där i USA som vi kan luta oss på. Ja, så att 4 års erfarenhet. Men det man ska veta att det vi sa för 4 år sedan är inte samma sak som vi säger idag. Utan vi lär oss hela tiden också. Då. Det är lite grann det som är kul med det här. Finns inget så här. Finns vissa saker som är ganska fel och några saker som är ganska rätt. Men sen är det, finns egentligen inget som är så här ganska rätt eller fel. Då. Utan man får prova sig fram. Och det är lite grann det som är kul tycker jag med det här. Att fast man har någon som har gjort 20 år i någonting så kanske inte det alltid är det som gör skillnaden. Då. Så att, men våra erfarenheter är liksom, det här måste vara viktigt för hela företaget. Det kan inte vara en liten enhet som gör det, eller några få personer liksom, som liksom tar på sig det här. Man kan ge det till några personer och driva det, men det måste vara viktigt för hela företaget. Och sen är det ju fokus, fokus, fokus. Ni ska veta vad ni ska sälja, hur ni ska sälja, till vem ni ska sälja. Helt enkelt då. Och sen har vi sett också att man behöver lite nya typer av personindivider. Som tänker lite annorlunda när det kommer till sälj och marknadsföring. Kanske mer tidigare. Då. Så att har man jobbat med lösningsförsäljning i 10 år. Då är man van att sälja till ett visst sätt. Stora projekt. Många timmar. Licens in i det. Man landar affären. Det tar lång tid. Det ska kännas komplext. Då kanske inte man tycker att det känns utmanande att istället för att göra en affär, att man ska göra 4 affärer om året. Men på ett annat sätt. Kanske lite mindre affär, instegsaffärer då. Så att där kan det vara lite utifrån individ då. Men vad vi har sett under 4 år att på affärsjustingssidan så har vi ingen säljare i varken i Sverige eller Europa eller USA som har tagit klivet över från att sälja traditionella affärsjustem till att sälja mer utifrån ett paketerat lösningstänk då, i det här då. Men det kan vara olika från lösningsområden då. Så. Men det som är bra då, det är så att ni kan göra kunder, ni kan göra marknad. Ni vet ju vad det handlar om. Så att ni kan ju ta med mycket av det ni gör idag i den här businessen också. Så att det är ingen skillnad. Utmaningen gäller ju bara att veta vilka delar det är. Och framförallt, det som är viktigast att veta, det är ju att tidigare så var ju ni liksom kungen. Ni visste, kunder behövde vända sig till er och oss för att få veta pris på produkten och få se produkten. Vi kunde göra ganska mycket med kunder innan vi kunde visa en demo. Vi behöver visa rätt personer om delarna. Så att det är den ena delen då. Och sen är det ju så här att idag så vet ju era kunder mycket mer och mer istället än vice versa då. Och en utmaning i det kan ju vara om man tar ett större företag som har flera lösningsområden. Om man tänker sig att en kund vill köpa en helhetslösning.
Om man då skickar en säljare, en person som bara pratar för sitt område, så blir det ganska relevant för kunden då. Så att, i det, att tänka på att man tar med sig hela portföljen. Man går eller till. Andra vägen runt. Det finns ett, alltså ett riktigt exempel på Hitachi, en av de största AX-säljarna i USA. Och de gjorde en kampanj. Och den var väldigt relevant till tillverkande företag inom en viss industri. Sen hade de, apropå landningssidor som vi pratade om förut, om man skulle hitta relevant information, så länkade den in till Hitachis sidor för tv-apparater och annat krimskrams. Alltså den slog helt fel, därför att man hade inte kopplat ihop det här på rätt sätt då. Alltså partnern var säkert jätteduktig, det de skulle lösa var säkert helt relevant, men det slog lite fel för att man hamnade fel när man söker vidare information, för det är det man gör nu va? Exakt. Så att som sagt. Det sista. Ja, 100%. Fokus. Tänka till ut vilka personer som ska driva det hos er. Men också ta tillvara på all kompetens. Får jag skicka med ett litet ord på vägen då? Styrt utav de åren vi har hållit på. Less is more. Gå inte efter hela elefanten direkt. Alltså världen är full av misslyckade, ändrade projekt för hemsidor, webbar och allt vad det nu är. Och det byrålådorna är fulla av bra förslag och så vidare. Gå efter en landningssida till att starta med. Börjar man med en landningssida måste man börja tänka på värdebudskap till kunden. För att det ska vara relevant. Och så ge det ena det andra. Och så kan ni ta hemsidan lite när det behövs då, så småningom. Så det är ett sätt att komma någonstans på vägen. För det finns jättemånga företag som har börjat förstå att det här sker och som inte riktigt orkar över tröskeln. Därför att man tar sig an ett för stort projekt att starta med. Och då blir det per definition ett dåligt projekt. Yes. Några frågor? Eller kommentarer? Är vi ute och cyklar? Ja. Eller känner ni igen er? Eller vad som helst? För nu varierar ni ju lite med de här gråa håriga som har sprungit på guldpåsar. Jag tror många av er känner igen det. Ja. Hur hanterar ni det? För jag gissar att ni möter mycket rädslor. Det handlar ju om att... Fantastiskt mycket. Ja. Mm. Jag tror att du skriver ett ord till. Alltså vi är i början av en förändring. Och det var därför jag sa att några stycken av oss undertecknade och några till kanske klarar sig då. Till pension innan vi behöver förändra oss. För det är ju så att huvuddelen av försäljningen sker fortfarande på det gamla sättet. Fast att vi förstår det. Men om man tänker lite som det nya så kan man ta med sig en hel idé som gör att man också förändras som individ och som företag även om man säljer på det gamla sättet. Det vill säga att man kan bli lite mer effektivare, korta säljcykler och faktiskt bli en duktigare säljare där. Och det här kommer man säkert kunna ha nytta av i 5 år eller 10 år rent utav. Alltså om vi tittar på de stora enterprise-företagen, de har inte börjat här ännu. De är inte här, men ända upp till som på small och media, alltså medelstora företag är här en del av dem i det här nya sättet att tänka. Men jag tror det är så här då, att när man får tag i en kund baserat på vad jag har ritat och berättat här, så är det så här, förstå vem ni pratar med. Det är det som är det viktigaste, för den här som tar kontakt med er kan vara han kan vara i säljprocessen här borta eller han eller hon kan vara där. Och det gäller ju att få tag i rätt, för att om vi själva reagerar på en sån här månatlig cykel när vederbörande tänkte ta beslut om 4 veckor, då är vi borta. Så det gäller att förstå vem vi pratar med. Och då finns det egentligen då, så kan man väl, vi har varit ganska duktiga genom åren och fråga de här två frågorna. Av någon dum anledning skriver jag på engelska, jag vet inte varför. Men vi har liksom frågat what, how. Men om vi istället börjar fråga så lär vi oss otroligt mycket. Varför? Varför ska ni byta system? Varför ska ni byta beslutssystem? Varför ska ni upp i molnet? Varför ska ni? Om ni frågar varför så kommer kunden att svara på. Och vi säljare som är utbildade, jag har själv varit ute en massa år och sålt med portfölj som ni säkert förstår. Vi är inte skolade till att fråga varför. Vi är nästan skolade till att berätta om vår egen förträfflighet och vad vårt företag och hur många vi är och hur många lösningar vi har sålt och hur tryggt det ska vara och så vidare. Och väldigt få ställer sig frågan varför. Och då vetskapen tillbaks igen som vi visade att 90% av alla
Alltså, det som utlöser det här att vi går och letar efter nya lösningar är till 90% sprunget ur att det är någonting som har gjort jäkligt ont i företaget. Vi har tappat vår största kund. Vi har inte kunnat leverera den där listan som moderbolaget skulle ha eller någonting. Alltså det är sprunget ur någonting som gör ont. Det är väldigt få som vaknar upp en morgon och känner yes, nu ska vi ut och titta på en ny lösning. De finns nästan inte. Mm. Så jag tror att genom att fråga, att bara liksom för att summera ihop det då, en lång utläggning om på en kort fråga. Om vi vågar utmana oss själva och ställa ett antal why-frågor så kommer vi uppleva som att vi är intresserade av kunden och inte upptagna av oss själva. Mm. För att också komplettera, för att det är det här, vår erfarenhet är att vi säger inte att det gäller att använda rätt personer på rätt sätt. Det är mycket det också. Att ta tillvara de här nya personerna som vi ser in, som kommer in som är framgångsrika. De måste ju ha coachning och de måste ha stöttning och lära sig en massa saker i de bitarna. Så att det är lite grann kopplat till det utifrån den erfarenhet som är. För att det är som att det här är en förändring som sker. Och man driver det här parallellt framåt då, i det. Vi kan ju säga att det här svenska exemplet som var där, det är en ung kille som är jätteframgångsrik. Men bakom honom står ju ett antal erfarna personer som vet mera, men han är duktigare på att jobba mekaniskt, följa ett skript, inte ta alla de här grejerna som far i huvudet, utan vara lite mer slavisk då. Och grejen där, Johan där som är deras lösningssäljare, han är ung, men han är så här, men det där är inte för mig. Liksom. Jag är van att sälja på det här sättet och de delarna, så att det är mer vart man kommer ifrån. Men det som är intressant också i det här, att vi pratar om accelererad försäljning. Det handlar liksom inte bara om att sälja den här typen av affär, utan det handlar om att accelerera hela affären. För det som vi också har tagit med oss, det är att alla parter som varit med har ju kunnat dra nytta av det över hela företaget. Mm. Det har ju gjort att de har kortat ner säljcykeln rätt igenom företaget, för de kan ta till sig liksom saker och verktyg och tips i det som gör att man blir snabbare. Kan jag spetsa till det till och med och säga, det finns ännu ingen som tjänar pengar på det nya. Av de 10 partner vi jobbar med, så det är ingen på 24 månader som kan påvisa att de liksom har någon... Ja, break-even har vi på den första. Ja, börjar vi. Men det är... Ja. Så de har 2 års investering. Kan man säga hur mycket investering? Ja, 2 personer på... ungefär 2 personer på heltid då, som har liksom tänkt på det nya sättet. Däremot säger de att redan efter 1 år så räknade vi hem satsningen därför att vi blev mer effektiva i vår gamla traditionella sätt att jobba. Så att någonstans, hittills har man dragit mer nytta i att man har förändrat sig i sitt traditionella sätt än att man har hittat tillräckligt stor marknad för den här repetitiva försäljningen. För det är det vi pratar om, repetitivt lite fortare. Och det kan ju vara någon som säljer 25 små lösningar om året, men det kan också vara någon som säljer 1 lösning om året som ska sälja 3 lösningar om året istället. Mm. Så att utifrån ett Microsoft-perspektiv så är vad vi vill ha, det är liksom en mer kortare säljcykel helt enkelt. Så att både utifrån ett i många perspektiv, men också utifrån 1-1 gentemot kunderna. Det är det som vi eftersträvar. Yes. Jag har en fråga här som jag saknar i presentationen. Ni nämner ingenting om förändringen av målgruppen hos kunden. Jag upplever en väldigt stor förskjutning ifrån att man traditionellt har varit ganska IT-tung i sin säljcykel till att verksamheten på ett helt annat sätt kliver in i, för att säga, i min upplevelse är 75-80% i fast vi gör det delvis. Nu ska jag inte försvara mig, men vi gör det delvis genom att vi säger att på något sätt så vill kunden ha mindre saker att ta ställning till. De vill vara snabbare igång, de vill, alltså besluten tas på andra nivåer, du har helt rätt. Alltså dessutom om du kryddar det med priset per användare och månad, så behöver ibland inte besluten gå upp ens i organisationen. Utan du kan ta ett beslut att du inför något nytt system som kostar 365 kronor per användare och månad utan att överhuvudtaget prata med dina överordnade. Mm. Så det sker alltså, jag tror att man generellt, en trend är att elefanten styckas i mindre bitar nu. På många sätt då. Där man egentligen, vi som bransch och kunderna själva hade ju en tendens att komplicera det hela faktiskt över en tid när vi skulle liksom täcka allting och vara uppkopplade med allting och så vidare. Va? Och det var så vi utskilde oss. Jag brukar säga SAP som ett, alltså inget ont om SAP sådär, men till slut så komplext att det gick inte att hantera i princip. Ja, jag tror en annan. Jag tror att vi har kört den här utifrån ett
för affärssystemspartners när vi har jobbat med dem. Så att det vi ska absolut ha med en sån slide nästa gång för att ta upp och prata om det. För att vi har lite den bakgrunden. Så att, men, ska vi, men ska man dessutom vara självkritisk så kanske du vet mer om det än vad vi vet. Mm. Därför att vi har liksom fastnat i det vi håller på med och den typen av partner då, som vi håller på med. Och det är ofta ett genomgående, alltså byta affärssystem är ju lite grann historiskt sett som att byta hjärta och lungor på patienten samtidigt. Liksom, va? Mm. Så du har säkert helt rätt. Mm. Det är samma sak på säljsystem också. Det är säljcheferna som är där. De kör sitt kreditkort och kickar igång och kör. Liksom. Så att det är sant. Andra reflektioner? Ha förtröstan. Ni kan sälja i 10 år till. Jag tror inte det är någon. På samma sätt. På samma sätt. Jo, men alltså, jag tror det går. Det är många. Det är inte hela marknaden som har förändrats. Nej. Det är delar av den. Ja, exakt. Ja. Men ändå jag frågar på en annan situation. Finns det något svenskt bevis? Nu har jag ett företag, men en riktig kioskvältare som liksom har tagit till sådär sociala medier. Ja. Det finns ett nyzeeländskt bolag som jag tyvärr inte kommer ihåg vad det heter, som har sålt ekonomisystem i 2,5 år som har 600 000 kunder. Mm. Ja. Det är en kioskvältare. Ja, fast vi, alltså egentligen, vi har lite kioskvältare om man tänker sig utifrån ett affärssystemsperspektiv då, så har vi faktiskt för 2 år sedan när jag träffade vår en av partners då, som är vårt affärssystem för medelstora företag då, och sa att tänk er att sälja NAV utan att träffa kunden. Ja, just det. Folk garvar ju. Någon säger, ja, ni på Microsoft. Ja, så här, det är inte riktigt så det funkar. Jag har sålt i 10 år. Så kunden köper inte så. Så att, men vad vi har gjort faktiskt det senaste året då, att vi har en säljare som har sålt. En vanlig säljare på NAV kanske säljer 3-4 system om året, om man är duktig säljare. Bästa ungefär. Fall. Ja, 3-4. Vi har en säljare som har sålt 17 system på 1 år. Han har aldrig träffat sina kunder. Via Lynk. Han har sålt via Lynk och internet och YouTube-demos och skript. Och det är småföretag som han har sålt till mellan 5 och 10 användare. Men ändå, det är ändå sedan början. Så att det sker ett skifte där. Att allt är möjligt, bara man liksom vågar. Det är lite grann att man ska våga utmana sig själv lite och tänka bortom vart man sina tankar är. Men om vi då får ta ett amerikanskt exempel, det blir ju alltid lite konstigt när man tar amerikanskt. Men det finns faktiskt ett företag i USA som har köpt en installation av AX. Och det var 700 samtidiga användare och beslutet togs innan man träffade leverantören första gången fysiskt. Så. Och sen kommer ju nästa paradox om man ska skicka med någonting. Vet ni vilka som köper mest över internet i hela världen? Sverige per capita. Vi är bäst i världen på att handla på internet. Kanske 2, det går lite upp och ner där. Det vore ju konstigt om inte det här skulle funka även i vår bransch. Som har varit kanske lite skyddad verkstad historiskt sett då. Så jag tror att det kommer att gå rätt fort. Ja, lösningsförs rent generellt tror jag att det sker. Så att, perfekt. Det var väl alldeles. Så att, ja, har ni frågor så Micke finns här under dagen. Och ni har våra uppgifter där och de delarna. Så att. Tackar för oss. Tack.